God morgon alla legender. Nu är det så här att jag ska träffa min mamma och bara catch up typ, eftersom jag inte träffat henne på typ 2 månader. Och så kommer jag ha lite möten som jag nog inte filmar. Och sen så ska vi filma med Julien. Så vi ska göra nu. You're keeping me on. Yeah, I'm strapped in. Tjena. Tjena man, var är du? Volleybollbanan. Okej, var är den någonstans? Jag vet bara var bollbaren ligger. Det är typ nästan uppe vid skate-stället. Ah, okej, okay. Ah, men cool. Men gör det med ditåt. Alltså, jag hittar värsta ekorren här. Alltså, jag har typ aldrig sett ekorr i Stockholm. Ser ni den? Shit. Jag är verkligen läskig, men jag blev typ rädd för den där ekorren först när jag inte fattade vad det var. Den bara hoppade såhär från trä och grejer. Så, what the fuck? Ah, nu ska vi träffa Julien. Okej, så att vi har gjort oss i ordning här. Jag har fått en kamera kittad och jag har den här tröjan på mig för att jag kommer bränna sönder min nacke. Jag kände det efter annat. Jag hade bränt mig fett mycket och så har jag ingen solkräm på mig idag. Så att jag tänkte att det är better safe than burnt. Vad ska vi göra idag då, Julian? Idag ska vi gå ut och göra lite magiska tricks. Yeah! Det kommer bli skitkul. Old times, old times. Old times, men idag är vi inte i Venice Beach, vi är i Rålis i Stockholm. Det är nästan samma sak. Det är nästan samma sak. Okej, så vi håller på att filma nu och det går galet bra. Alltså, de här tjejerna går bästa reaktionerna. Alltså, fan vad ni är galna. Alltså. Du blir svinrädd. Alltså. Det kommer bli en grej nu. Så att vi sitter just nu och tar en öl, chillar lite, typ går igenom vad vi har filmat, ska kolla på materialet och bara... Se vad vi kan göra bättre, eller vad Julien kan göra bättre, som TV-kameran. Eller hur det ska filmas bättre kan ni se vad. Hej då, tack för idag. Jag behöver er hjälp, för jag känner så här att idag när jag vloggade när vi spelade in med Julien, det var, jag vet inte, det är jättesvårt för mig att veta vad jag ska filma. Så, för det kommer hända fler gånger att jag sticker ut och filmar med Julien och andra människor. Så skriv vad ni vill se när jag är ute och filmar, för att jag bara kände att idag blev riktigt... kaosigt. Min syster ringde just och jag har inte träffat henne heller på typ så här 3-4 månader. Så jag tänkte att vi ska möta upp henne och hennes barn i stan. Och så plockar jag upp Emma och så går vi fika lite. Så får ni träffa henne också. Det är skitnice. Just nu är vi på väg att träffa min syster. Precis. Och ni har ju inte träffat henne innan. Och det kommer bli episkt tror jag. Bullar. Det är allt jag kan tänka på. Bullar. Hallå du syran. Vilken våning är ni på? Ja, jag vet, jag sa ju det. Nej då! Hej! Du filmar! Ja, hallå! Hej Emma! Var sitter vi någonstans? Där! Allihopa, där har ni min syster. Så Helmi ska berätta någonting pinsamt som min syster gjorde. Alltså, mamma har en ryggsäck för katter, alltså som man kan ha katterna i. Och hon gick runt med katten på magen som en liten bebis så hon kunde se min nos sticka ut med huvudet där. Alltså, hon gick runt så mycket på magen. Hon fick så många konstiga blickar och aldrig på dig. Pinsamt. Min syster kommer bli crazy cat lady 100%. Okej, så Emma håller på att propsa det här namnet Dimitri ifall vi får en kille. Alltså, vad tycker ni om det? Jag avskyr det här namnet och jag avskyr inte, men jag tycker inte om det. Ge oss förslag på om vi får en kille, vad ska den killen heta? Ja, men Dimitri, för att jag läser mycket vampyrnoveller och grejer. Nej, men jag tycker bara det är gulligt, det är annorlunda. Ju mer jag tänker på det, desto Dimitri liksom. Jag kan säga Limkan eller vad som helst, små söta namn. Alltså hellre Bob, alltså Bob. Bob, men det är en Bob. Nej, men Bob är ju inte kort, Dimitri i alla fall. Ja. Dimitri låter ju liksom inte som ett... Alltså hellre Bob. Håll med mig allihopa. Det är så här som en ledarroll liksom, Dimitri. Ja, Dimitri, det var därför jag sa riskmaffia boss. För jag har lite sådana vibes liksom, Dimitri. Kack vassa vot, prosju prosjene, brevetski. Jag visste faktiskt inte att de hade flyttat väggen hit. Nu är det här inne. Där har vi skrivit någonstans. Ja, jag vet att Emma har... Jag tror du vi kan hitta vad vi skrev direkt på den där? Jag tror inte vi har en lapp där, men... Kan du skriva så här? Jaha, det är klart. Varför har inte du gjort det?
Niro vägrar åka ner här. Jaha. Han var livrädd. Ja. Så nu sa vi hej då till min syster och min systerdotter. Och de ska åka iväg till Jönköping. Och Emma var lite hungrig. Mm-hmm. Nu ska jag äta mat. Vi sitter faktiskt på Jensens. Som är restaurang som finns lite överallt. Och jag tänkte käka någonting. Men du ska inte käka någonting. Jag vet inte vad jag sa. Kanske sa han eller någonting. Kanske ta med sig dessert sen. Jag beställde åt honom i alla fall. Så när servicestreisen kom hit så beställde jag, för jag visste vad han ville ha. Jag bara, nej jag ska ta det. Jag bara, jo, ta en till sån här. Ah, okej, okay, det kommer bli jättegott, men jag fanns med inte det i huvud taget. Men han satt och var hungrig. Jag försöker bara spara pengar, för det är så många saker som man måste ha. Det är syra grejer när man har en liten kanal. Men ja. Men jag tyckte ändå att han förtjänade något. Mm. Oh, har du fått din mat, baby? Ja, alltså det ser helt ut. Jag är så mindre. Like a merry-go-round. My head is spinning. Okej, nu har vi ätit upp och det är dags att gå hem. Alltså jag är helt slut. Plus att vi ska försöka börja en vloggvecka och komma igång med det här att redigera och vlogga och göra allting varje dag. Men jag mår fortfarande däremot inte bra. Så jag ska ta och gå och lägga mig i sovrö. Sen får man ta tag i dagen. Alltså ni kommer inte tro vad... Alltså, det är konstigaste saken hände just. Alltså, vi satt här i sängen och äter tacos för vi har så liten lägenhet. Så helt plötsligt har vi ett jättebam. Vi har en smäll utanför på något sätt. Eller jag vet inte vad det är. Och jag rycker till. Och så öppnar jag dörren för att kolla. Och då är det så att vi har städat ut vårt skafferi. För att vi har massa öppnade så här, paket. Typ mjöl, pannkakor, lite pasta, whatever. I alla fall. Och sen när jag öppnar den här dörren. Då är påsen inte kvar. Alltså det, oh. Det här är helt sjukt. Det är som att vi hittar på det här. Men alltså, det är som... Nej! Vem gör det? Och det sjuka är, alltså jag gick ändå... Många sekunder efter, 15 sekunder efter, ja, kanske jag var. Ja, ja. Och då, jag gick ut i korridoren, det var inte en enda människa. Men det där. Jag inte fattade var att han sa det bam också. Ja, men han måste ju failat eller någonting och sprungit ut och bara... Du menar att han sprang iväg? Ja, nej, men jag tror att han slog i dörren av någon konstig anledning, eller du vet så här. Jag ska kolla ifall det ligger kvar min vattenflaska där. Han har tagit vattenflaskan också. Okej, okay, jag ska visa. Jag hade en sån här smartshake som är röd. Men så hade jag typ glömt lite proteinpulver i den, så den har blivit så äcklig. Så jag slängde den här i. Nu är den inte kvar. Så jävla konstigt. Men så, jag har ju sagt att jag ville filma den här personen innan. Och jag har varit lite så här anti, för jag tänkte att gud, är inte det lite överdrivet? Eller så här, eller så. Men det här är ju faktiskt, nu har det här är ju en hårdare eller någonting. Alltså jag vet inte vad det här. I alla fall, så på måndag då kommer jag fixa en GoPro och då... Nej, vi måste ta tag i det här. No more. Alltså, så här, det här kan ju inte fortsätta. Det är ju... Inte bara vara vi heller. Nej, men det är ju så konstigt. Alltså bara för att vi ställer någonting. Nu var det ju konstigt, för nu var det ju sopor liksom. Men bara för att vi ställer någonting en sekund utanför dörren. Det gör man ju när man städar eller var som helst. Det betyder ju inte att någon annan får bara komma och ta. Ja, jag tycker bara det är ren bullshit. Ah, det känns bara läskigt, tycker jag. Nej, alltså... Eller får man glömma någonting utanför dörren? Bara en sån grej, du vet. Såhär, jag är om och kring, och du också det. Alltså, ja, såhär. Ja. Alltså då blir det taget så här fort. Jag tycker i alla fall vi filmar det här och så tar vi reda på vem personen är. Och sen ja, får vi se vad vi gör med den informationen. Nej, men vi måste verkligen göra någonting åt det här. För här, nu har det gått för långt. Mm. Ja. Det här var det konstigaste hittills. Ja, vad tycker du om dagen? Inte mycket alltså. Det har varit händelserikt. Och framförallt alltså, att han... Vi måste göra någonting åt hans snorgrejer. Som jag sa, imorgon... Händer det. Då händer det. Ah, ja. Men nu är det dags för oss att gå och lägga oss och släcka alla studiolampor. Jag tar om där. Ah, ja. Men nu är det dags för oss att gå och lägga oss. Jag är helt slut. Jag tror att min depression gör att jag blir mycket tröttare också. Av ingenting säkrare. Mm. Ja. Men Conrad är hur snäll som helst och hjälper till hur mycket som helst verkligen. Så att ja. Nej, jag ska så lägga mig och hoppas att jag sover gott. För jag vaknar upp hela tiden på nätterna nu. Och stackars du får... Ja gud, alltså... Men jag rör mig mycket när jag sover. Hon är jättejobbig allihopa. Så att, ett tips, sov inte med Emma. Låt mig ta den smällen. Ja, okej, okay, ja.
får du inte glömma att prenumerera, gilla och kommentera något fint. Gör det. Så syns vi snart igen. Vad ska vi göra med tjuven? Precis, det kan ni kommentera. Det tycker jag ni ska göra. Gör det. Ha det så bra.